tillbaka till Sverige. Igår så avslutades ju Almedalsveckan. Du var där, Anders. Det var Miljöpartiets dag idag. Och höjdpunkten för många är ju självklart partiledarnas tal. Mm, men vem talade bäst och vem hade med sig flest såna klassiska retoriska grepp i rockarmen? Elaine Eksvärd, du vet ju sånt. Du har ju full koll. Ja, jag har full koll. Tack ska du ha. Nej, det var jättekul att kolla Almedalstalen. Och förra veckan så pratade jag om att det innehåller vissa saker som de checkar av. Och det är bland annat jag har träffat. De tar in alibin. Och den som vann jag har träffat kampen, det måste ändå vara Ebba Busch Thor. Hon hade träffat hela fyra personer, varav en var hennes nu bortgångna farfar Maurice. Sen var det Ingebjörn och Elisabeth som alla var över 80. Och det var hennes alibi för att tala till pensionärer i Sverige. Men det är ett väldigt effektivt sätt förstås att tala. Ja, absolut. Man visar att jag är nära befolkningen och så. Jimmy Åkesson var den enda som inte hade träffat någon i år i sitt tal. Men han vann andra kamper. Mätningar, det har de alltid med i sina tal. Och där måste Isabella Lövin vinna. För att hennes mätningar och hennes siffror fick henne att förstå miljöhoten mot planeten. Så att det var väldigt billigt. Så hon hade flest siffror, men man förstod dem också. Också effektivt förstås. Ja, men det är tydligt, Elaine. Det måste ju vara nyckeln där. Ja, men precis. Och sen så brukar ju folk ta in sina familjemedlemmar. Jan Björklund nämnde inte sin mamma utan sin fru Annette. Och han gick så långt att han tog med en kärlekslåt under sitt Almedalstal. Det är första gången en partiledare spelar upp en låt. Det var någon kärlekslåt från Whitney Houston som han och hans fru Annette hade lyssnat på när de bilade ner till Barcelona. Så han var väldigt privat. Och vad vill man vinna för poäng där? Nej, men visa att jag är mänsklig och jag tror på kärleken och jag vet inte vad han hade för tanke, men det är väldigt vanligt att man tar med en familjemedlem. Jimmy Åkesson gjorde det för första gången i år. Han nämnde sin son. Han har tidigare varit väldigt privat, men nu som tredje största parti så tror jag att han känner sig mindre hotad och kan nu nämna familjemedlemmar. Mm. Sen så rekvisita. Gustav Fridolin hade ju med sig kolbiten för många år sedan, men nu var det annat. Ebba Busch Thor hade en skärm bakom sig som vi skissades under tiden som hon pratade. Det var väldigt high tech. Och sen så hade ju Jan Björklund med sig en låt. Så de vann rekvisita-kampen. Vi såg ingen kolbit i år. Jag tror att Miljöpartiet kanske aktar sig för den där kolbiten den här valrörelsen. Ja, förmodligen. För kolbiten överträffade lite budskapet. Vi kommer inte riktigt ihåg vad de sa i samband till det. Men jag såg Gustav Fridolin istället. Sen en känga, Ulf Kristersson, han gav en känga till Sverigedemokraterna. Det var viktigt för hans tal för att väldigt många som tycker att de närmar sig dem retoriskt. Han sa, inte något annat parti säger någon så ofta så horribla saker som SD. Så det var nog veckans markerande känga. Men även Jimmy Åkesson kastade ur sin känga. Han kallade samtliga partiledare för verklighetsfrånvända. Samtliga förutom Ulf Kristersson. Mm. Det är nog inte första gången som han far med den. Nej, men det är så intressant. Ja. I hans känga så flörtade han ändå med Moderaterna. Så det tyckte jag var spännande. Bevingade ord. Där tycker jag att Ebba Busch Thor, men även Jonas Sjöstedt vann. Hela Jonas Sjöstedts tal var anekdoter till Astrid Lindgren. Och den starkaste här var att i en sån tunn tråd får inte människovärdet hänga. Du ska kunna lita på vården, du ska kunna lita på Sverige. Och sen så använde hon också Bring It On. Många sa att hennes ord var ganska kaxiga med tanke på att de är nära spärren. Så det kan hända att det här ordet, den meningen hänger kvar. Man har inte mycket att förlora där. Nej, men precis. Man dansar kring 4%. Och sen så det bästa talet, jag undrar om det är det som kommer nu. Nej, det var inte, det var fotbollsliknelsen. Jan Björklund talade samma dag som vi gick till kvartsfinal. Så att fotbollarna flög ju från hans tal. Så han vann den kampen. Och så bästa talet var Annie Lööf. Det var svårt att välja mellan Jonas Sjöstedt och Jimmy Åkesson. Jimmy Åkesson för att han skriver sina tal själv. Annie Lööf blev attackerad av nazister eller NMR under talet. Och hur hon hanterar det blir så mänskligt. Mm. Man kan säga att hon skulle ut och segla. Hon är en bra seglare, men när det kommer stora vågor så blir man ju imponerad när hon klarar av det. Det var ett segment av talet som hon är småbarnsmamma. Så det ser ut som hon tänker, jag skiter i det här. Det här är för läskigt. Jag har barn hemma. Nu kliver jag av scenen. Men hon stålsätter sig och står kvar. Och det blir väldigt gripande. Och det tänker jag att vi ska kika på. Det här är
nazister som skriker nu. Nazistiska nordiska motståndsrörelsen. Vi kan väl lyssna lite på dem. Så, nu har de fått talat. Det var oerhört effektivt. Ja, hon var ju väldigt, väldigt skicklig och tog ju verkligen ner dem. Och det intressanta här tycker jag att jag såg så många personer från andra partier, alltså både från röda och andra partier, som verkligen applåderade Annie Lööf den här veckan. Ja, jag tror alla kunde relatera till henne och till den rädslan. Precis innan hon sa det här att nu står de här och hojtar, så var hon stilla och liksom darrade i ansiktet. Och jag stod i publiken och väldigt många som började gråta för de blev så drabbade av det här. Och att hon sen fortsatte och höll ett riktigt bra tal gjorde det ändå till veckans bästa. Så att hon var otroligt skicklig. Låter som en solklar vinnare från ditt håll. Ja, absolut. Retoriken vinner här. Vad bra. Tack så mycket. Tack själv. Så härligt att höra när du har liksom lyssnat in just att avslöja de här retoriska greppen. Ingen kommer undan med något. Nej.